Kör! Ett Mjölner Evan för tre Elin VA. Ett Mjölner Eva. Här kommer tre Elin VA. En bit ner till fyra Bob. Lucka sedan till två Art Ira. Fem Pelle Per. Men det är ett Mjölner Evan som har tagit hand om ledningen i ryggen. Följer tre Elin VA. Med där bakom fyra Bob. 50-talet meter ner till två Art Ira med i Dennis rygg, fem Pelle Per. Ur svängen ledande ett Mjölner Eva, återigen med tre Elin VA på utsidan. 500 km tiden 42,4. Tiden på ett Mjölner Eva, nu är tre Elin VA, ny ledare i ryggen då, ett Mjölner Eva. Fyra Bob med som tredje. Ledande tre Elin VA med fyra Bob på utsidan. Med där på innen ett Mjölner Eva. Mycket långt ner till fem Pelle Per som är fjärde. Ur svängen drygt 1200 meter till mål. Främst tre Elin VA, fyra Bob utvändigt i ledaryggen, ett Mjölner Eva. Kilometer tiden 37,7. Elin VA, fyra Bob utvändigt strax ut på slutrundan. Där bakom ett Mjölner Eva. Kilometern till mål för Pelle Per Art Ira. Tre Elin VA har en uppvaktande fyra Bob på utsidan. Tredje ett Mjölner Eva. ...700 meter till mål. Fortsatt sida vid sida. Tre Elin VA. Fyra Bob utvändigt. Skuggar gör ett Mjölner Eva. Alldeles strax in i svängen där Elin VA och Bob har skaffat sig en liten lucka till Mjölner Eva. Tre Elin VA tar fortsatt emot utvändig fyra Bob. Tre Elin VA får fyra Bob i närkamp här i utgången av svängen. Elin VA Bob på väg hem. De är nu vid upploppets början, invändigt 3 Elin VA, utvändigt 4 Bob. 3 Elin VA, 4 Bob, utvändigt Elin VA eller 4 Bob. Det är 4 Bob som har ett litet övertag, Elin VA invändigt, det är 4 Bob.